Välkomna till en ny video. Idag ska vi ut och kolla vad den här rackaren går för. Jag köpte den här för en vecka sedan. Det är en C63 S från 2018. Det jag har förstått, som jag inte riktigt förstod innan jag köpte den, det är att man måste ha en viss stil för att passa in. Och jag har nu alltså tagit och inhandlat en sån här. Men jag är inte riktigt klar än. Vi ska komplettera med lite nya grejer. Haka på. Nu. Vart har vi Adidas här nu? Oj, kolla. Yes. Här, kolla. Wow. Men sån har jag det då. Vi måste ha kompletterat med lite fräsiga. Nu jävlar. Jag ser tre sträckor. Grått också. Ja, nu kör vi. Fan. Dyrt med det. Hej, hej. Tack så mycket. Tack. Du, nu är jag så sjukt jävla redo. Var det där biljäveln? Frågan är vad fan bilnyckeln till mig. Fan är bilnyckeln? Jag har lagt ner den i bäcknapåsen. Jag tror du hade tappat nyckeln på. Nej, det är svårt. Svårt att liksom anpassa sig. Akklimatisera sig till det här livet. Jävligt praktiskt alltså med bäcknaväsk. Okej Jonas, nu är det jätteviktigt nu att du inte filmar skorna. För de hade inte Adidas tofflorna. Så att jag alltså... Så jag frångår hela konceptet, men om du från och med nu filmar liksom anklarna uppåt så det här verkar trovärdigt. Man vill ju inte verka som att man inte gör någonting med flit. Fan, det är ändå lite makt alltså. Okej, stassen är på plats. Klockan är 11. Jonas, hoppa in i bilen för vi har lite business som vi måste sköta. Ska bara kolla så vi inte har span på oss. Okej, nu har jag ägt den här bilen i en vecka ungefär. Och jag har kört nästan, vad är det, 150, mellan 150 och 200 mil redan. Jag har varit iväg på lite långturer och sånt där. Så det har ändå fått lite tid i bilen. Och min första känsla av bilen, det är att det är ett riktigt monster. Den bara vill iväg hela tiden. Och om man jämför mot typ RS6an som jag är ganska nära till hands att jämföra med. Den var liksom, när du tryckte in komfortknappen, då var det som en vanlig bil. Den här när du har komfortknappen, den vill fortfarande iväg. Vilket gör att det är extremt svårt att köra lagligt. Utan det hela tiden vill bara framåt. Och den inbjuder till så mycket buskörning som det bara går. Jag har å andra sidan inte varit ute och lekt så här mycket. Utan jag tänkte att jag spart med det tills idag. För då ska vi lära känna bilen på det här lite extrema när man börjar pressa den. Men just när det är bakhjulsdrift. Går du snabbt i en kurva. Då ser man att antispinnen börjar liksom. Den släpper så mycket på effekten också. Så att jag förstår att man inte ska hålla på och dribbla för mycket med att koppla ur systemen när man är ute och kör snabbt. Utan systemen hjälper dig, inte skälper dig i den här bilen skulle jag säga. Och effektmässigt då? Jo, det är 510 hästar. Det är en V8 med dubbelturbo. Och det vrider på. 510 hästar och det är ungefär 1800 kilo som vi rullar runt med. Så det är mycket effekt på ganska relativt liten vikt. Så det är därför han känns snabbare kanske än vad den egentligen är. Och det viktigaste när man har en sån här bil, det är ju utseende, attityd och att man har jävligt kul. Woo! 120. Den går ju bra. Och, alltså jag har ju saknat V8-ljudet. Så jävla gött. Och här nere så har du ju lite olika val som man kan välja. Så om vi börjar här, om vi filmar det. Då har vi individual. Där jag ställt in lite att man ska öppna spel men bete sig som en vanlig bil. Sen har vi komfort. Då stänger han spelet och beter sig som en vanlig bil. Sport. Då börjar han bete sig lite linjare. Sport Plus, då börjar det bli ett monster. Och Race, då har du liksom... Då drar man ner minimalt med antispin och... Alltså då är det nästan fria tyglar. Sen kan man hålla in den här och då släpper det helt. Men... Woo! Kolla! Fy fan. Ja, det rör ju på sig. Och det är ju en familjekombi. As mycket utrymme lite överallt. Det som jag gillar med den här bilen, det är inredningen. Jag gillar hela kolfiberpaketet som är invändigt. Det finns vissa saker jag inte hade spesat den på. Till exempel det vita i skinnet. Det kanske inte är någonting som jag hade valt. Men nu när det sitter här så tycker jag att det är ganska schysst ändå. Inget jag stör mig på.
Det finns ju röda bälten till dem. Det hade jag också spesat om jag hade fått spesa det själv. Men det här var fan en snygg detalj alltså. Nice. Den går ju hand i hand med min utstyrsel. Perfekt. Kolla. Fan vad fint. Det känns ju bra att ha Adidas-dressen i bilen. Det känns som att jag och bilen connectar på ett djupare plan än vad vi hade gjort annars. Men nu är vi på väg till en avstängd väg där vi ska få pusha gränsen lite extra. Så att jag har tillstånd att köra här, så det kommer bli askul. Jag tror att jag till och med har tillstånd på vägen till platsen. Ja, det har jag fan. Annars hade det inte gått att gasa så här. Snittförbrukningen så här långt ligger på 1,1 om jag kör städat. Då är det lite, ja, då är det verkligen allt. Stadskörning, långkörning och så vidare. Jag har, när jag åkte ner till Mantorp så lyckades jag få ner den på 0,91. Det är ganska bra med tanke på 510 hästar och att det är V8 liksom. Så att det är ju typ en miljöbil. Okej, jag ljög. För att man behöver tanka ganska ofta. För att man kör som en biltjuv när man har en sån här. Men det hör ju till liksom. Oj. Kostar pengar, Mats. Money. Hur fan? 22,93, det är fan billigt nu. Prislinjen. När man har tankat för mycket, då kan man ringa och fråga vad fan man håller på med. Nu är det klart. Nu ska vi åka och burna lite granna. Woo! Och den går! Vi kommer ta något däck kvar. Vilken bil! Satan! Det enda som gör är lite, det är så mycket effekt. Så när det väl släpper så blir det sån här tattakast. Så nu när man kör manuell så går det ju hur bra som helst. Jag kan tänka mig att om man åker på automatläget, att han skickar in nästa växel där, då kan det fan bli riktiga kast alltså. Så det är bättre att man åker och grejer lite själv med att växla den. Det här var ju askul! Fan vad kul! Alltså däckkontot kommer ju definitivt att öka med den här bilen. För det är jätteroligt att lägga lakrits. Du, Jonas, filma nu! Filma allt! Som en riktig Adidas-förare. Jag känner att vi connectar jag och bilen här. För städat, det är inte liksom ren racebil, allting är hårt och så här. Till exempel som när jag provkörde driftingbil. Och samtidigt är det lite för mjukt, jag kör alldeles för dåligt. Men skulle man få lite mer tid i den här bilen, då går det fan att ställa ut riktigt fina ställ alltså. För när man väl kommer upp, man får lite vinkel på bilen, då är det ganska lugnt att hålla koll på. Men just det här när det hugger till, okej, fan, man vill inte lägga den här i diket alltså. Eller vika den runt om stolpen, det hade varit skittråkigt. Alltså vilken bil! Den är asrolig! Men man kan ju inte bara hålla på och börna hela tiden. Nu börjar det regna, så då måste vi göra kanske det viktigaste på hela dagen. Och det ska vi göra med stil.
När man åker AMG, då äter man kebab. Finns inget annat. Finns verkligen ingenting annat. Häng med till slutet av videon, för vi ska åka tillbaka och börna som jävla galningar. Ja, ja men vi syns där. Bra, samma. Vanliga stället. Mm. Vi har käkat klart nu. Vi ska åka och börna, men vi måste åka förbi ett stopp först. Så haka på. Hur mycket för cola? Ready. Det är grymt att vi får hyra det här området. Det tycker jag är jävligt grymt alltså. Så man får leka av sig lite under säkra former. Vi har ambulans. Vi har mina, det ligger en liten bäck här borta, så jag har mina räddningsuttrar också. Som, om vi åker ner i bäcken så är de där och hämtar upp oss direkt. Åh jävlar, det kommer trakt. Att titta på dagens video. Vi har haft skitkul, jag hoppas ni gillar det. Tycker ni om den så tycker jag att ni ska prenumerera, tryck på klockan och lämna en rolig kommentar. Så syns vi sen. Hej då!